Jag tänkte bara kolla med dig. Det är inte så att vi kan köpa er. Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Ja, det är inga problem. Kan vi köpa er. Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er. För den brummar upp i Toyotan. Det luktar spia i min nya Audi RS4. Down på stan, mitt paket från Pakistan. Får man fråga om man kan. Kan vi köpa er? Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Ja, det är inga problem. Kan vi köpa er? Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er? Alltid flex, lamporna som aldrig släcks. Här rullar sedlar, 100 delar som man sen fördelar. Nu vi ska se, säg till mig om jag är fel. Var det någon som ville köpa er? Hey, jo, men det var jag som ringde innan. Och jag tänkte bara kolla om du var på väg. För vi vill köpa er. Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Ja, det är ingen problem. Kan vi köpa er. Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er? Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er? Det är ingen problem. Om du vill köpa er, då såklart jag fixar det. This is the Christmas bounce. Hey, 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 hey.